Hejsan, jag tänker vi till ett litet noob-tube eller ett litet grej som är jättelätt. Man börjar med att öppna det här. Man måste komma exakt mitt i dörren. Där. Ni är mitten i dörren, kolla om ni ser, kommer ni se här. Sen att jag är mitt i dörren. Sen nu ska ni hoppa. Hoppa en gång. Sen ser ni att jag är typ avancerad. Sen hoppar jag en gång till. Sen ser ni här. Och jag är uppe på dörren. Sen kommer ni så här. Då är ni uppe på taket. Oj, nu kanske ni vill se det. Sen om man bara kan se på den där. Baka. Kan jag landa den igen. Kolla. Sen uppe den då på ett uppsitt. Så är jag uppe på taket. Väldigt lätt och inte ens användligt. Jag vet inte ens varför jag lär er det. Det är ganska många som kan det redan också. Alltså. Ja. Goodbye, Ness. Det var det jag hade idag. Det är mitt tempel. Kom ihåg det. Yeah, hejdå.